Jag är redo. Jag tror jag är redo eftersom jag har ingen aning om det, vad det är vi ska göra. Jag tänkte att antagligen spela på golf då. De på den sidan och du ska få höra det här samtidigt. Ah. Men ni har tränat nu lite grann. Vi har tränat idag, vi har tränat hela säsongen. Det är den 8 juli idag, va? Mm. 9 kanske, 8. Och vad vi ska göra nu, Emily, vi ska spela de 6 sista hålen här på första 9 på sand. Så vi ska spela 4-9. 2 par 4, 2 par 3, 2 par 5. Där vi ska ändra på en sak. Det vill säga, du och jag kommer spela samma 10-46, det du brukar spela. Ja. Men, vi ska räkna score. Ja. Men, när vi har slagit bollen inom 100 meter från green, ja, då ska vi byta boll, du och jag. Okej. Okay. Mm. Så det innebär alltså att du kommer få prova hur det hade varit att ha utslag och egentligen spel på min nivå fram till 100 meter. Mm. Då ska vi också kunna se, okej, om det är ditt spel fram till 100 meter så tar jag över från 100 meter in. Mm. Vad händer med scoren då? Hänger du med på tanken? Ja, jag har ingen aning om vad det blir för skillnad, men spännande. Det ska bli intressant att se vad det blir för skillnad. Ja. För du spelar på, så har vi 26 i handicap just nu ungefär. Ja. Så vi har sagt att typ 27 slag här. Jag spelar ju på praktiskt taget 0. Så en 27 handicap, eller förlåt, en 26 handicap och 0 handikappare. Fram till 100 meter spelar vi en boll och sen byter vi. Mm. Och vi jämför scoren av emellan. Vad tror du, vilken borde ha lägst score? Eller kommer ha lägst score, menar jag? Du menar att jag får tillgodoräkna mig din score? Ni har tänkt att vi kommer ha 2 bollar som, ja, som har ett resultat efter 6 år. De har ett resultat. Vilken bollen är det? Tror du det är bollen som jag avslutar eller du avslutar som kommer ha lägst antal slag? Oh, svårt. Jag tänker såhär spontant kanske är ganska lika. Ja, kanske. Det är det vi ska ta reda på nu. Jag tror det här kan vara en ganska bra lärdom för dig och för de som tittar på. För det kommer vara en väldigt stor skillnad. Ja. I skåren vet jag inte, men i hur vi spelar, eller hur? Ja. Gud vad spännande. Ja. Så vi ändrar regeln. Man behöver absolut inte sikta på 100 meter, den ska vara inom 100 meter. Ja, och då byter vi. På partierna så är det utslaget och sen byter vi. Mm. Hänger du med mig? Jag är med dig. Bra, då kör vi. Kör vi. Yes. Det enda jag inte kommer göra, Emily, är att typ slå driver på alla hål. För det var lite för korta så jag skulle slå mig inom 100 meter direkt. Så jag försöker spela den någorlunda. Ingen gillar någon som skryter, Max. Fair point. Så jag försöker spela den någorlunda. Inte på något sätt hålla igen. Nej. Men inte heller maxa. Mm. Utan jag försöker ändå spela hålet som jag hade gjort om du och jag spelat här själva. Ja. Och jag ska scora så bra som möjligt från 46. Okej. Okay. Ja. Och det försöker du säkert också göra. Ja, jag ska försöka. Mm. Ja. Ja. Ja, jag är livet för buskaget. Det hamnade förra gången. Det är så gärna. Man blir sån när man har varit här några gånger. Japp. Yep. Ja, Tiger Line. Mm. Vi är iväg. Jag har 149 till framkant. Ja. Du har tjongen härifrån. Tackar. Okej, då är det officiellt min boll i alla fall. Jag tror det. Och jag tror att du kommer att slå ditt andra slaget på den andra bollen också nu. Okej. Då hade vi, spelar du på, jag får ju faktiskt kalla mig själv proffs, så nu spelar du på proffsutslaget, Emily. Ja, jag förstår detta. Proffsutslag från 10-46. Ja. Det är därför jag har lagt mig bakom bunker. Det var ju väldigt schysst läge, ja, proffset. Oj. Den är där borta. Den är borta. Då har du gubbhålan där nere till vänster som är lite tur hade du en hemmastutt som tog ner den dit. Ja, är den gubbhålan innan? Gubbhålan är vänster kort, ja. Vad ska vi kalla om det var proffsbollen det första? Vad kallar vi den här nu då? Vi kan ju tycka att amatörboll låter ju lite... Ja, här skulle man ha haft lite betänketid som man skulle komma på att det är jäkligt bra liksom. Vi har ju några hål på oss. Precis. Den bästa 26-handikapparens boll du någonsin spelat med. Kunde han 10-handikapparen? Jag ska se om jag kan få in det i grafiken, den namnet. Okej, okay, så jag har slår tredje på den här bollen. Japp. 40 meter i framkant. Ja då. Det var inte dumt. Ja, den tar jag alla dagar i veckan. Antingen så puttar jag. Men ja, då kan det ju vara liksom just det här att jag måste också komma upp över kanten. Och ja, inte ta i för mycket då. Ja. Eller knacka. Med typ en... I mitt fall en pitch. Ja. Kan gå lite för långt. Ja. Fan, det är jättesvårt i sådana där lägen tycker jag. Vad tycker du? Nej, jag hade haft det till att putta, ja. Vad säger du? Hade puttat? Ja. Ja, men då kör vi putta.
Fan! Bra försök. Ja. Ja, du får, vad blir det här? Ditt fjärde nu på den bollen. Japp. Precis som du. Ja. Oh, bra putt. Tackar. Du får slå färdigt om du vill. Då gör jag det. Bra. Nej, snyggt. Fin putt. Tack. Jaha, ja. Medvind. Ja. Bra skitslag. Ja, det var verkligen skitslag. Lång. Det är hole in one istället. Ja, alltså, när jag gör sådär åt dig så blir det ju jättelätt att spela golf. Fantastiskt. Jag vet inte hur jag ska slå det här slaget faktiskt. Du gav mig en riktig sån utmaning. 50 meter bunkerslag, jag får inte flyga den hela vägen. Okej, okay, Emily. Men du får ju flyga den lite längre än så, Max. Go! Ah! Och sitt. Shit, vad det rullar. Oj, vad den rullar ut. Ja. Nu får du jaga igen hur mycket du vill. Ja. En första i mitt liv jag jagar. Det är lite fusk att inte jag slog första slaget, men... Nej, det var... Jo, den vill hon ha. Jag var inte så... jag visste inte Iger var... in the reach. Men det hade varit kul med något annat. Något annat. Någon sorts fågel alltså. Någon sorts fågel hade varit roligt. Yeah. Och då behöver man vara lite närmare än det jag är just nu. Ja, nästan. Ja. Jag hade lite... Gör det. Jag hade så. Lite övertro på snabbheten där. På hastigheten upp. Ja. Vänta om jag känner det. Tar... Ombyta roller, en 4 och en 5, bra. Japp. Medvind har vi. Ja, ingen snack om saken. Handske ska man kanske ha. Man får ha en om man vill. Man behöver inte. Nej. Ja, Emily. Tackar. Ja, ja. Stanna där nu. Nej! Du och dina, du tycker om bunkerslag till mig. Jag alltså. Sa nej, men som sagt kom jag precis på. Det är ditt problem. Du får inte vara elak tillbaka nu. Nej då. Jag gjorde faktiskt mitt bästa. Ja, det är lite jag på. Det var ett fint slag. Tack. Go. Fint Go. Slag. Ja, sit. Ja. Han kommer ligga där bak i bakkant. Ja. Det var ett fint slag. Tack för det. Jättefint slag. Ja, bra slagsmärket. Läge coachen. Den landade här helt enkelt och sen stack han. Ah! På något sätt tror jag ändå du räddade, sa du den där, va? Ja, den hade dött lite där annars. Vad sa du? Jag vet inte om du ska säga så mycket i och för sig. Nej. Det kanske är fel fokus att stå och fundera på hur jag ska dra den här nära flaggan, men kul är det. Ja. Vad kommer vi fram till utav det? Att du fick ett bättre läge än vad jag fick. Ja. That's golf. Golf. Hur gott hade det varit om det var den bra par ändå. Hade gått i alltså. Ja, den är faktiskt klar till och med. Jag tackar så hemskt mycket för den. Och så har du en klubba här också, Emily. Ja, det är bra. Tur att du har kommit ihåg sånt, för det glömmer alltid jag. Ja, måste göra det här. Ja, det är mycket på... Nej, det var mer skuggan som var rakt över bollen. Jaha. Ja, den vill jag ha. Fyra, fyra alltså? Fyra, fyra. Men känns det i den här motvinningen, vet jag fan om jag ens kommer dit. Jävligt oklart. Ja då, vi tuggar meter. Ja. Kort, om men... Om än knappt. Om än... Ja, vad fan, många meter. Fint, Max.
Tack. Oj vad den dör. Ja. Långt dit framför oss. Ja, det blir många slag framför oss. Det här kanske inte hade så mycket med han som, eller jo, det är klart du hade med han som höll i klubban. Ja, det var inte det jag försökte säga. Nej, det var mer att det var inte avsiktligt. Nej. Jag vill att du ska veta det, Emily. Tack. Tack, Max. Jag uppskattar det. Hur långt har du? 80? Jag har 77 till mitten. Ja. Oh, dit skulle jag egentligen inte. Ja, den har vi. Så tredje slaget då? Ja. Nej, femte. Nej. Vad är mitt emellan tre och fem? Fyra. Ja, låg du där på tre? Nej, där låg jag på två. Och sen slår du tredje hit. Just det. Och så slår du fjärde nu. Japp, och räkna gör vi inte semesterhjärnan. Det gör vi i redigeringen. Ja, tack. Upp då. Stanna. Ja, fint Max. Wow. Nästan lite gipständens, men det var bra. Det blev ett bra resultat. Är den klar för en sexa? Den är klar för en sexa. Den är klar för en sexa. Jag håller med. Ja. Såklart. Men eftersom det ska vara rätt, Emily. Ja, så får du putta den. Höll jag på att bränna den, men den är i sex. Det var nog en av de bästa putterna jag gjort på. Vilket slag hon slår. Ja, tack. Teoretiskt är den klar, men eftersom du fick en på förra så känns det inte bra om du plockar den här, så slår jag den. Bra sexa. Tack så mycket. Vi är ju lite för smarta för att inte låta andra lyssna när vi spekulerar, tänker jag. Så är det. Har du min boll? Japp. Då ska vi byta grejer med varann. Det som jag vet du inte vill. Slå ut min boll. Nej. Okej. Okay. Ja. Här önskar man att jag hade en mulligan så jag skulle kunna få prova mitt nya slag. Det där liksom. Sving, Emily. Håll dig mot vinden då. Nej. Bra försök. Alltså det är tredje bunken jag lägger i. Ja, okay. Jag börjar bli rätt duktig på det här faktiskt. Ja, fasen. Den kommer över. Sitt. Sitt. Ja, den satt. Ja, den är ju inte sann den i alla fall, Emily. Det är den inte. Jag ber om ursäkt. Jag slog den dit bara för att slippa laga nedslagsmärket. Smart. Jag såg birdien flimra förbi där en snabbis. Så du bara bakom solglasögonen så började mina ögon gnistra. Bra försök. Nej, för girigt. Bra försök, Max. Bra, verkligen. Ja, nu får vi göra ett par så här istället då. Mm. Det är inga problem. Nej, jag tänker det. Bra försök. Det är så du vill säga till mig. Ja, exakt. Vet du vad det där var? Det var en jättefelläst putt. Hon rullar i paret alltså. Ja, bra. Det är Hirison, Max. Oh yes. Din boll som jag spelar på slutet. Den du avslutar med leder med, svarar jag. Ja. Betyder det att du leder eller jag leder? Jag tror att vi leder. Vi leder. Vi leder. Jag har tolkat det här som att du känner att du leder. Nej, absolut inte. Jag är glad att det går som det går. Ja. Den lever. Den lever. Nu hör jag på att skicka ut den här vattnet. Det hade varit elakt. Ja, det har varit jobbigt. Fint, Max. Det var inte mycket konferens bakom den, men den gör jobbet. Sitt. Ja, bra, Emily. Tack. Hemma stöd. Kom igen då. Ja, jajamän, då får du lite fart. Ooh. Kaxigt. Thanks.
Jag har sagt att jag spelar som jag hade gjort annars. Jag kommer slå den här. Det är 190 meter till framkant. Ja. Men jag kommer inte försöka slå upp den. För jag har, de senaste rundorna jag har spelat här, jag har försökt slå upp lite för många bollar. Ja. Som har slutat med lite för mycket problem. Det vill säga att bollarna har blivit väldigt blöta. Varsågod. Nej, sluta. Oj! Det är andra gången vi har haft medvindshål. Jag har inte tänkt på att det är medvind. Nej. Där kom du in på två. Ja. Det var mycket bättre än vad jag tänkte. Jag ska försöka hålla den torr för dig. Ja, det skulle uppskattas. Ja. Ja, då kan sånt hända. Ja, det är torr i alla fall. Go! Jag tog i, ja. Om jag tog i. Slag fyra för dig. Fyra på den här målen. Fan, jag börjar tro sorry, att... Max. Nej, men jag är ändå att du vill är torr efter tre på det här hålet. Det är ett jättebra resultat. Tack. Men jag börjar tro att det kommer bli svårt att komma ikapp din boll. Eller vad vi nu... Ja, nu ska vi... Hur det nu blir. Oj. Stopp. Den låg en torr, va? Det såg inte jag. Mm. Den där kom ut så hett. Ah, ja, vi har den. Han fastnade där. Ja. Bra slag, det är du igen. Vad blir det då? Du låg där på tre, jag har slagit fyra hit. Då slår vi femte nu då. Japp. Ah! Vilken jävla putt, Max. Den är superklar. Jag slår i den för kamerans skull. Gör det. Sex. Bogey med det. Då är detta fyra för mig då. Nej, det där är trean. Det där är ingen chansen igen. Igen? Åh, herregud. Ja. Det här med att räkna. Semesterhjärna, som sagt. Ja. Livrädd. Med all rätt. Okej, hade den inte varit birdieputten hade den varit klar, faktiskt. Oh. Tack, min vän. Tack, bra jobbat. Jag tror du vann. Eller hur vi nu räknar på detta. Ja, men precis. Din boll vann. Ja, den bollen vann. Det har du rätt i. Du är lite nöjd, eller hur? Ja, gud ja. Jag ska erkänna, jag trodde när jag frågade dig vad du trodde, då trodde jag faktiskt att den bollen jag avslutade på skulle bli bättre än den bollen du avslutade på. Oj, vad intressant. Ja. Så blev det inte riktigt. Så blev det inte. Nej. Det innebär att antingen hade jag fel, vilket känns helt orimligt. Så det måste ju vara att det här är en outlier. Ja. Så tänker jag. Eller att jag var så otroligt bra på att avsluta, eller? Du avslutade väldigt bra. Ja. Många bra slag. Jag tror vi kommer göra det här fler gånger, för jag tycker det här är ett väldigt intressant sätt att träna på. Nu blir det en extrem skillnad mellan dig och mig i handicap. Men det här är också något man kan göra med någon annan. Alltså bara för att få olika lägen och se egentligen vad man kan peta i. Verkligen. Mm. Och det var faktiskt väldigt, väldigt, det var otroligt kul. Ja, jag håller med dig. Ja. Och jag tror det viktiga när man gör det här är ju givetvis att du och jag gjorde det, även om vi har tävlingsjävlen, båda två, så måste man hela tiden försöka göra sitt absolut bästa, för annars försvinner ju liksom, vi ska inte sopa ner varandra i dåliga lägen med flit. Absolut inte. För då försvinner själva grejen. Det blir sämst boll istället. Ja. Så att, försök spela så bra som möjligt, men byt med någon och se vad som händer. Bra jobbat, Emily. Tack för det.